Vi är många som undrat vad som sker i det hemliga laboratoriet. Vad är det doktor Nemu döljer där? Är det utomjordingar, pandoriska varelser eller tidigare klubbmedlemmar? KP2 är ett resultat av doktor Nemus ypperliga forskning och så lite häxkonster såklart. KP2 är designad för att passa klubbens alla behov. Med päls svart som natten, en glänsande man och ett sockerkött ansikte är KP2 allt du kunnat önska dig och lite till. KP2 är van vid alla olika sorters husdjur som du kan tänka dig. Allt från hundar till ugglor och tomtenissar. KP2 är tränad på att stå stilla för att du ska kunna få vackra bilder. KP2 är även bra på att göra miner som gör sig bra på bild. Men självklart så kan KP2 även röra på sig. Du kommer nu att få se hur KP2 rör sig i alla olika gångarter. Laying in your bed, fighting ghosts in my head, wish that I could let you go. Remember all we had. KP2 har många olika frisyrer. Här bör det finnas något som passar alla. Det finns även en variant med skägg om man önskar det. Så här ser KP2s svans ut i de olika frisyrerna. Mycket pannlugg att klia. Jag förstår att ni väntar på att få träffa KP2, jag ska inte uppehålla er. Nej men se där, här kommer ju allas vår favoritdoktor. En applåd för doktor Nemu.
Dr. Nemu känner sig generös och erbjuder nu alla klubbmedlemmar som vill att köpa hens fantastiska skapelse KP2. Det enda du behöver göra är att ta väl hand om ditt exemplar av KP2 och att betala 850 Star Coins. Forskning är ju inte gratis såklart.